meter tjock is och ner mot minus 30 grader. Det är februari månad. Solen orkar knappt över horisonten. Det går inte ens att vara halvgalen, man måste ju vara helgalen. Ja, det är absolut så. På gränsen det till ett sammanbrott. Det är klart. Det finns de som ser möjligheterna att omvandla vinterkylan och mörkret i norr till någonting positivt. Har du klart? Jo, nej. Men bra. Aj, geta vet du! Endorfinentusiasterna går från dopp till simtävlingar. Lufttemperaturen är minus 35 grader och hela den internationella eliten står redo på iskanten vid Skellefteälven. Vi som arrangerar här heter Mörkret och kylans glada vänner. Första SM:et i Sverige 2012 lockade många. Och i skandinaviska mästerskapen året därpå simmade över 60 deltagare i det iskalla vattnet. Och den mediala uppmärksamheten sträcker sig långt utanför Sveriges gränser. Från polcirkeln sprider sig vågorna ända ner till ekvatorn och Jinja i Uganda. Borgmästaren där vill att Lasse och Jarko från Mörkrets och kylans glada vänner ska ordna afrikanska mästerskapen i issim. Att organisera en simtävling i Uganda är inte det lättaste. Det kommer bli ett intressant upplevelse. Ja, om då man kan hoppa av. Följ med på en spännande resa som garanterat ingen har gjort tidigare. Att anordna ett issimmästerskap i Uganda. Så vilka är då de två vinterbadälskarna som ska till Östafrika? Jag hamnar ofta i absurda situationer. Jag blir skenavrättad i Iran, jag blir bortgift i Kurdistan, jag liftar med seriemördare i London. Jag är en väldigt social person, kanske allt för social. Lasses fru, Martin, som har rötterna i Afrika, är också med på resan. Jag är en finne, jag är över 50 och jag är fet. Men kanske efter det här så kan jag också tillägga att jag är finurlig. Mellan huvudstaden Kampala och Jinja är det 8 mil och tar dryga timmen att köra under normala förhållanden. Redan vid ankomsten samma kväll ska tävlingsgruppen svetsas samman på en fest hos Lasses kompis. Jag heter Joko från Västerås i Sverige, född i Finland och har nu stannat här nästan 14 år. Vi ska käka krokodil senare. Det ser ut lite som kycklingfärg. Ja, och konsistensen är lite som fisk. Jag har varit hemma hos Joko förut så jag har förväntningar på en trevlig kväll. Kan bli väldigt utdragen. Han är mycket god värd. Den lokala matkulturen i Jinja bjuder på kyckling, ris och en halstrad fisk som heter tilapia. Här bjuder man också på stuvning på get, jordnötter, färska frukter som mango, papaya, bönor och bananröra. Och vid festligare tillfällen grillar man krokodil. De sa att det skulle vara kyckling, men det var inte kyckling heller, utan det var krokodil. Så att nu får man nästan referera allt annat man äter till. Ja, men det smakar lite krokodil. Sen har vi haft en bra kväll här och mycket bra samtal och samlat i kraft och surrar lite. Det är väldigt viktigt att man bygger en teamkänsla om man nu ska göra sånt här event. Att alla känner att man är delaktig och att det är kul. Är det inte kul, då blir det inget kul event. Representanterna och gästerna samlas vid bassängen där tävlingen ska gå av starten. Det var det bra med.
lite oplanerat, ja. Men det, jag tror att det gick framåt väldigt mycket. Nu är, vi måste mäta det här lite. Jag måste sätta något. Lasse är ju i behov av både tabletter och sprutor. Och han ser verkligen inte bra ut. Lasse hasn't taken his insulin for several days and I'm really worried about it. We have to find needles as soon as possible. Lasse har haft diabetes i flera år och klarat sig med tabletter. Men några dagar före resan började han också ta insulin och glömde att packa nålarna. Det är ju alltid svårt att vara sjuk när man är borta så här och i ett annat klimat. Men det är också extra påfrestande här eftersom att det är hög höjd. Så att om man rör sig här och är sjuk så blir man svettig fort och får väldigt hög puls. När man har mycket att göra så vill man ju ändå vara med på ett helt annat sätt. En, två, tre. Jarko har sina problem. Hur många ton is krävs för att kyla ner bassängen? Enligt kalkyler som vi har så skulle det vara 80, cirka 80 upp till 100 ton för att kyla ner det här. Men det stämmer ju inte. Det är otroligt svårt. Senare samma kväll blir Lasse sämre och måste åka in till ett nattöppet apotek. Han är också förkyld och om man har högt blodsocker kan det få allvarliga konsekvenser. Apotekaren mäter blodsockernivån och Lasse får en chock. I Västeuropa då har man en skala man ska helst ligga på mellan 5-6. Och här hamnar vi på 31. Och där är man död. Men jag är inte död i alla fall. Så det är något annat. Så är det 17. Ja, det är fine. Efter provtagningar konstaterar apotekaren att Lasse har lunginflammation. Och han får medicin och ordinerar sängläge. Apotekaren beställer också nålar som förhoppningsvis ska komma fram i tid. Morgonen efter ska Jarko och delar av projektgruppen åka de 8 milen in till Kampala och försöka hitta en isleverantör. Men väntan på transporten blir lång. Vi är i Uganda, där händer det saker. Mestadels händer det ingenting och ingenting och sen händer det lite grann och sen väntar man igen. Men till slut dyker bussen upp och Jarko och Craig som är duktig på att förhandla kan äntligen ge sig iväg. Bussen är godkänd för 14 personer och vi trängdes där och ingen luftkonditionering och det låter överallt. Och, ja, vi for iväg med den här bussen och Greg sa att vänta här så ska vi stanna och var beredda nu. Och när bussen stannar så kommer fram en hop människor och på varenda öppning som det går att trycka in någonting så trycker man in grillad kött, kyckling. Grillade bananer, allt möjligt. Och det kommer in från varenda brå. Alla ska säljas in. Barbecue, vad det nu här är för get. Kött. Det segaste jag någonsin har ätit. Right now we're gonna find the first ice factory. Ja, nu har vi fått kontakt med en man som säger att han har is. Och han kommer hit till bensinstationen och möter oss. Och sen var han en ganska liten kille med en stor mans kostym. I go inside here. Are you sure? Are you sure? Den unge mannens företag heter Crushed Ice och dit är det inte långt. Här finns det två frysar och en liten, liten ismaskin. Jag fattar inte att han kan kalla det här fabrik. Greg frågar hur mycket is kan du tillverka. Och han säger glatt att 500 kilo per dag. När Greg berättar att vi behöver 30 till 50 ton, då blir han lite blek. Men han är affärsman, det här killen. Så nu har han berättat att vi ska till nästa ställe. Att han har ringt sin släkting. När Greg berättar om projektet så man ser hur hon rycks med i det här.
Och nu har hon precis sagt att 30 ton kan hon fixa i hennes egen fabrik. Jättemycket is. Hela tiden kommer det nytt. Det är till och med perfekt is. Det är såna här små flingor. Så det här verkar vara perfekt för oss. Jag tycker själv att vi är inne. Vi är hemma när det gäller is. Nu är det bra. Men jag kan ju inte visa min entusiasm för säljaren, utan jag måste vänta tills vi är ute. Isen är säkrad, men då tornar nästa orosmoment upp över horisonten. Det värsta som kan hända händer just nu, för att ukandier går inte ut när det regnar. De tycker inte om vatten. Allihop har sagt här att om det regnar så får ni ingen publik. Så det är ett bekymmer. Hoppas det inte regnar. Och jag hoppas det inte blir så här på lördag. Nästa dag är Jarkko trött och spak. Det var häftig åska i natt. Och jag trodde först att det är min mage som led, men sen märkte jag att det är ute. Regnet, den led likadant som jag när jag sitter på toa, men det var alltså naturligt. Jag har varit uppe några gånger. Det går runt i magen, det gör rent ont. Det finns en stickande känsla där. Jag har känningar av Nilens hämnd. Det var lite dumt att äta det mat som döds på vägen. Och ingen större livslust. För det är jättesvårt att le. Det kommer att vara lite problematiskt om vi överhuvudtaget får fram is. Today? Yes. Här har man inte koll på någonting. You haven't seen it, no. Yes. Blod, svett och tårar. Men det är så man skapar storverk. Det börjar dra ihop sig. Hotellet fräschas upp och Lasses fru Martin och hennes grupp försöker förvandla området till vinter. Men Jarkko, som är tävlingsansvarig, deppar över en jätteviktig detalj. Vi skulle ha haft startklockor idag. Det har visat sig att startklockorna är inte alls i närheten av oss. Men oron blir inte långvarig tack vare en oumbärlig vän. En riktig afrikansk hälsning. Hela vägen. I det här projektet så har vi haft vår store fixare Jocko. Han har nätverken här i Uganda. Han kan hitta allting från skruvdragare till 50 ton is. Ja, jag hittar lite grejer åt er. Lite så bra. Tidtagar ur. Så bra. Så jepp. Oj. Det kommer flera stycken. Jag blir tårrökt. Sen har jag en digital termometer. Ah, nu är det en pärla. Som visar Fahrenheit. Ja, men det är visst. 85 Fahrenheit, det är feber. Det är märkligt hur denna man, varje gång när han kommer så kommer han med bara positiva besked. Han är en klippa. Han har fixat en bil som ska köra fram och åter 30 ton is. Vi har 10 ton på väg. Så just nu så ser det ljust ut, faktiskt väldigt ljust. Det är bara 3 dagar kvar. Lasse och Jarkko börjar oroa sig över hur många som anmält sig till tävlingen. Problemet här är att de har börjat med marknadsföringen så sent. Yeah. Det började väl först tidigt i veckan. Vi har partners här som skulle ha satt upp posters och förberett det här, men där hade vi gjort ett misstag att vi inte hade haft kontroll. Så vi kände ju lite panik där, att hur ska vi få ihop tävlande? Vi måste ju ha en kritisk massa som tävlar, det kan inte vara 2. We'd like to see the lists. Thank you. There you go. And you're so welcome to swim. Okay, see you guys. Ja, då har vi fått 5 och på det andra stället 7.
Men alla tror att det här kommer, alla kommer sista timmen att registrera sig. Så vi har lite problem med startlistorna. Mycket svett. Blod, svett och tårar. Men det är så man skapar storverk. Visst var det så? Förberedelserna fortsätter i oförminskad takt. En tävlingsplattform ska byggas och första isleveransen ska vara på gång. Idag är spännande. Isen ska komma. Åh, vad spännande. You waiting for the ice is coming in the afternoon. Today? 10 tons is coming this afternoon. Today? Yes. But have you heard about when it's coming? You know it's coming. Have you no idea? You haven't seen it, no. Yeah. Lasse har fortfarande feber, men han har fått nålar till insulinsprutan och börjar känna sig bättre. Det är bra, för nu krävs alla krafter för att genomföra projektet. Nu är klockan 2. Isen har inte kommit än. Det är, de påstår att de håller på att lasta den, men det tvivlar jag på att de gör. Det är så att när de säger att det är i regnskogen, då har de precis lämnat Kampala. Och när de säger att de är på bron, då är de i regnskogen 5 mil borta. Och nu börjar klockan vara 6. Vi har precis hört att lastbilen har åkt från Kampala. Klockan 19 fick vi veta att den är på väg. Klockan är nu 00:10. Nu är han här. 10 ton is, 8 mil, 14 timmar försenad. Jaha, vem ska öppna? You want to see how much you lost on the way. Jag var så jätteglad tidigare när vi hade fixat både transporten och isen och allt sånt här. Men nu visar det sig att det kommer att vara lite problematiskt innan om vi får isen, om vi överhuvudtaget får fram is. I morgon bitti så blir det isbar. En ny dag gryr och Jarkko börjar få ont om rena kläder. Det är ingen idé att tvätta sockor och kalsonger. Det är 1000 spänn. Hur fan kan kalsongerna vara så dyra? Nej, då går jag köpa nya. Under tiden börjar den första isleveransen att flyttas ner till kylrummet vid poolområdet. Det är tungt jobb att tömma en isbil och sedan att transportera det med skottkärra ner. Speciellt om man då är lite otränad av en skrivbordsmänniska som en del av dem som var med var. Vi har is, vi har plattform, vi har några deltagare. Ja. Det ser bra ut. Andra isbilen som kom, den kom ju också alldeles för sent, den kom ju också på natten. Men då fanns det heroiska medarbetare här som högg tag och jobbade fram ända till klockan 3 på natten och slet med det här och alldeles ledbrutna och muskelömma. Jarkko försökte också hjälpa till den natten, men blev hela tiden förhindrad av naturliga skäl. Jag har
sändningar av Nilens hämnd. Jag har varit uppe några gånger. Jag har någonting som rör sig i magen och biter mig ibland. Jag tror att det här har att göra den maten som vi tog längs vägen, så jag hoppas inte det här är salmonella. Ja, får se vad som händer. Sen gällde det att kyla ner vattnet till rätt temperatur. Vi upptäckte att det var svårare än vi hade trott. Vi kunde inte hälla i all is på en gång heller, utan vi var som tvungen att dumpa det där då lite eftersom. Jag tar ungefär mått hur lång tid det tar att försvinna det. Det går betydligt snabbare än en vattenglas. Vad jag är fundersam över är att isen som vi har, den smälter bara utan att kyla ner någonting. Jag funderar om jag ska be dem att lägga resten av is i vattnet. Temperaturen sjönk sakta, sakta, sakta. Nu börjar äntligen Jarko få kontroll på startlistorna. Men man måste ha fler deltagare för att det ska räknas som ett mästerskap. Dessutom måste det till mera is för att få ner temperaturen under plus 4 grader. Och förhoppningsvis ska nästa isleverans lösa problemet. Jag tvivlar nu av erfarenhet av de här bilarna att de hinner inte i tid med sista bilen. Men precis som med startklockorna så löser det sig även den här gången. 4 timmar före tävlingen kommer isen och alla är spända på om man ska lyckas sänka vattentemperaturen till godkänd nivå. Vi valde taktiken att vänta in i det längsta med att hälla i isen. Men vi ville också att det skulle se lite isigt ut. Och det inte ska vara smält, utan vi hällde ut isen på slutet när vi hade fått ner till en temperatur som var tillräckligt kall så vi skulle känna att de skulle frysa dem som kröp ner. Så det var jättebra. I 27 graders värme arbetar projektteamet oavbrutet för att få ner vattentemperaturen till rätt nivå. Och en stolt borgmästare invigningstalar i god tid. When we visited the city of Skellefteå, we designed 4 events. The first ever African ice swimming championship. So that people in different continents get to know what we are endowed with. Mera is fylls i poolen och när solen går ner har temperaturen äntligen sjunkit till plus 4 grader. Ingen hade räknat med tävling i mörker, så belysningen är i det närmaste obefintlig. Men trots alla oväntade överraskningar är succén ändå ett faktum. Det här blev som en publikfest, för de skrek och de hojtade och skrattade. För det var ju lite blandade simstilar och lite blandade simkunskaper. 60 deltagare fick diplom för sina iskalla bedrifter. Och vinnaren av de första afrikanska mästerskapen i issimning, John Lule, vann på tiden 15:58. Priset, en resa upp till Skellefteå, där skandinaviska mästerskapen i vintersimning avgörs i februari 2014. Många har trott att det här kommer ni aldrig att fixa. Hur ska ni fylla en pool med is och hur ska ni få deltagare? Folk i Uganda kan ju inte simma. Och så står man då plötsligt där och säger att det här fungerar. Jag tror att vi har skapat en ny folksport i Uganda. Och nu har vi lärt oss mycket till nästa gång. För det är ganska mycket som skiljer mot när man gör det här hemma. Det är betydligt lättare. Även om vi måste såga hål i isen så är det... Man har koll på hela organisationen, man har koll på logistiken. Här har man inte koll på någonting. Och det är så man får leva. Även om det inte var så som vi hade planerat. Så det har de ju ingen aning om. De har upplevt något som aldrig har gjorts tidigare. Today. That's why we say to G.
Jidan way. Building ginger together, make it bright, make it better for always. That's why we say, let's paint the city bright.